Välkomna till ett avsnitt av Veteran Biz TV. Mitt namn är Bernt Ståhl och ja, nu är vi tillbaka på brottsplatsen, höll jag på att säga igen, men vad heter du nu? Så de vet det. Inge Karlsson. Ja, och den här gången så har vi tagit fram från dina gömmor något så otroligt så att det är ingen ensam fattare när du kommer ut på träffa, tror jag. Men vad är det? Nej, det är en Pontiac Bonneville från 1969. Ja. Och det är inte vilken Bonneville som helst det här. Hur många X finns det i Sverige? Jag tror att det finns bara detta X-et. Ja. Fyrdörrars sedan. Ja. Just det, för det är en sedan fyrdörrar. Så det, ja. Det kan man ju undra, vem vill ha det? Ja. Det är du och så han som köpte en original. Ja. Men det är en jättebra historia på den här, måste jag ju säga. För det är ju helt otroligt. Det är det. Du har ju varit med i några tidningar också, har du varit, så att du är inte helt okänd med den här bilen. Nej. Vilka tidningar var det förresten? Det var... Bilsport Classic, Power och Nostalgia. Ja, så det är en hel del. Det är ju bara, man får ju böja bocka så här liksom. Men vi ser ju också att det är ett respektingivande nummer här fram. Ja. Betyder det att det är en sån motor då eller? Det är en 428, ja. Ja. Herregud. Herregud. Men, ja. Men det är ju som sagt, du sa, det är alltså en fyrdörra. Men den här, den ser ju extremt välvårdad ut och ny. Ja. Ja, fast den är ju inte ny, det var då en 69, så ja. Var det. Ja. Men den här, hur mycket hade den gått när du köpte den? 640 mil. 640 mil. Ja. Och det är några år sedan, hur mycket har du lagt på då? Ja, nu har han gått över 700. Du har gått över 700? Ja. Mil? Ja. Du har inte gjort 1000 mil service ändå alltså? Nej. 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 Det är helt otroligt den här bilen. Jag menar, jag har ju sett också att du är till och med på de här hjulen. Det är inga skivbromsar, är det inte? Jo. Där fram? Det är skivor fram, ja. Där fram och där bak är det? Trummor, ja. För det fanns några sådana märken gjorde som var påklistrade på de här, så jag. På trumman, ja. Och det är originalmärken som man aldrig ser i vanliga fall. Nej, de nej. Försvinner. Precis. Har någonsin gått i regn den här? Jag tror inte det. Nej. För då hade de där märkena ramlat av. Ja. Ja, därför det står ju också här då New Jersey 2001. Ja. Så 2001 då fanns han i USA. Ja. Ja. Den kom hit 2019. 2019, så okej. Okay. Mm. Den har inte varit så länge i Sverige då. Sen har du ju då också de här då koderna, fabrikskoderna och sånt där. Men det sa du att det är inte originalgrejerna. Det är kopior. Kopior, ja. Men ja. Vad... Har du originalgrejerna? Jag har originalgrejerna, ja. Jaha, var ligger de då? De ligger i bagaget. Jaså, jaha, men ja. Då går vi väl dit då. För det är ju också någonting som är helt otroligt att du har hela historien om den här bilen har du. Hela historien har du. Herregud. Så det är de här. Det är alltså de här. Ja. Och det är ju en lång lista är det i alla fall. Ja. Så det är. Fender shirts. Ja. Ja. Mm. Och du har inte pillat det någonting? Nej. Nej. Ingenting. Du har inte lagt till heller? Nej. Nej. Och gummen är ju helt underbara. Ja. Stänger du inte bilen eller? Jo då. Det gör du. Ja. Jaha. Ja, det är helt underbart det. Men här ligger ju allting, hör du? Ja. Och till och med då den här Pontiac Protection Plate. Ja. Ja. Det är ju. Vad står det? Släng den när du säljer den. Jaha, ja, när nästa ägare köper bilen så får han ju skaffa en egen. Ja, ja. Om det är garanti kvar på bilen. Ja, ja. Är det? Nej, men. Det är först till 1000 mil eller 8 år eller vad. Sen har du ju också då den är såld då som sagt där. I New Jersey här vet, står ju klart och tydligt. Ja, just det. Och det står väl här också, ja. Jag står där med. Ja, de står där också, ja. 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 New Jersey. Så egentligen Hanna. Ja. Det är ju helt... Och sen har vi ju de här som ligger i det här kuvertet. Ja, vad är det? Jag trodde det bara var någonting då. Jaha. Är det de här till nycklar eller vad är det? Det är ju till nycklarna, ja. Det är nummer instansat här. Jaha. Så de tryckte man ur nycklarna.
Ja, just det. Så man hade dem som ifall man ville göra en reservnyckel. Ja, just det. Ja, det har jag aldrig sett innan. Nej, de är lite ovanliga. Ja. Det finns som har sådana, men det är inte, ja, det är inte vanligt. Nej. Herregud alltså. Ja. De är ju lätt att de kommer bort. Ja, det är, de är som gjorda för att komma bort. Men alla där så. Ja. Helt otroligt. Men sen vet jag, vi har ju diskuterat det här, om du har förmodligen diskuterat med många andra. Så är det ju den här lilla grejen som är här vid. Det är ju alltså, målarfärgen har ju runnit uppåt. Ja. Ja. Och det har vi ju alltid undrat, hur kommer det sig egentligen? Nu finns ju olika teorier på det där. En teori är att bakluckan lackades innan. Ja, men och sen sattes på. Men, ja, men din teori är att den lackades. Ja, nej, luckan sitter ju alltid på när bilen, ja, lackeras. Ja. Så man lackar insidan först. Ja. Sen stängs ju luckan. Ja. Och då blir den lutarna lite bakåt. Ja, just det. Sen åker bilen vidare på bandet och, ja, då åker den upp en våning, ja, i fabriken. Och då, ja, under den tiden så rinner det. Ja. Ifall det blir för mycket färg. Ja, om det är för mycket färg, ja. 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 I vanliga fall ska det inte vara för mycket färg. Men... Nej. Så det inte är, man. Nej. Jag tror att din teori håller rätt bra. Har du det på andra bilar också, eller? Ja, jag har, okay, en annan bil som det är likadant på. Det är likadant. Han är gjort på samma ställe till mig kanske? Eller? Nej, det är han inte. Men det är samma princip på det, ja, löpande, ja, bandet då, ja. Ja. Ja, det är helt otroligt det här, alltså. Helt otroligt. Så det är inte särskrivet någonting överhuvudtaget? Ingenting då? Nej. Nej. Helt sjukt. Helt sjukt alltså. Och vinyltaket är ju helt perfekt, det är det alltså. Ja. Det är ju med respekt man tittar på den här bilen. Nej, jag är ju... Det är som sagt, när jag såg den här första gången så fattade ju inte jag vilken storhet det var. Nej. Det var inte förrän jag hade åkt hem och började tänka på det och liksom, ja, såg den här artikeln som du bara varit med i då. Då började jag begripa vad det var för någonting då. Men det var alltså fullständig chock. Var det alltså. Ja. Nej, man tror ju inte det. Nej, det finns inte sådana här. Så inte jag. Nej. Men det är inte mycket reaktioner att komma ut, eller? På träffar? Nej, inte så mycket. För att det är inte många som förstår sig på riktigt vad det är. Nej, det borde vara en stor pil på, ovanpå. Liksom. Ja. Ja. Nej, men det här... Det är ju inte sant och en fyrdörs. Det är ju som de säger, vem fan vill ha det då? Nej. Och stolpe hela köret då. Ja, men den är ju... Men ja, det kommer. Den ser ju ut som vilken bil som helst egentligen, ja, när man tittar på den. Ja, men... ja. Ja, det är ju en sån här typisk sån här 70-talsbil tidigt då, va, som de här grabbarna åkte omkring i som var lite halvskumma i New Jersey. Med italiensk påbrå. Ja. Ja, men du kan ju slå igen där väl, så ska vi titta på hur den är lite inuti. Du kan göra. Ja, ja. Fantastiska lappar alltså. Helt sjukt. Men då menar du att i det här baksätet, då har det knappt suttit någon då alltså? Nej, förmodligen inte nu. Nej. Men det är ju, hur hänger det ihop? Är det ett extra säkerhetsbälte då här vid, eller? Eller hur hänger det är väl för tre stycken, vet, jaha, du. Ja, där var det. Ja, just det, nu ser jag. Mm. Ja, ja, det var så snyggt upplagt. Så då... Ja, ja. Så alltihop här. Och det är en real galon. Ja, det är det. Så där underbart sommarklibb när man sätter, ja, sig i kortbyxor. Äkta galon. Äkta galon, real. Man brukar säga nylon, men det är galon alltså. Det är ju helt otroligt vilket skikt det är de här. Helt otroligt alltså. Ja. Och sen har du då framsätet då. Och då är det ju den här långa soffan är det ju. Mm. Oj. Åh, man sitter gött då. Ja. För skötsingen. Liten ratt var det då? Ja, de blev mindre rattarna då. Slutet på 60-talet. Ja, och den är ju, det kan man nästan kunna tro att det är. För att det var ju bättre servostyrning med då. Ja, det behövdes inte så stor ratt. Nej, den känns ju verkligen skön. Ja, den känns ju ny. Ja, för den är ju fartberoende servostyrningen också. Jaha, okej. Okay. Så den är ju starkare när den står still. Jaha. Ja.
Ja, det är ju smart. Ja. För det är ju då man behöver det. Mm. Ja, det är verkligen. Och den här, den är graderad i miles, så det ser jag. Ja. Du har inte varit igång och fipplat på det här. Men vad händer när du åker in på besiktningen då? Ja, det behöver du inte göra förresten. Nej, jag har bara varit inne en gång. Ja, just det. Det behöver du inte. Det. Det är 69 är det. Ja. Ja. Men du har airconditionen här. Ja. Det ser jag här under då. Där, men. Ja. Men det. Och sen då. Ja. Vad är det här då? Ja, det är lampan där. Och där har du den, ja. Inga dumheter där nu. Nej. Nej. Och sen har du en riktig radio har du här då. Ja. Det är en AM eller? Ja. Ja. Så det, den kan du inte höra på P3 då alltså. Nej, det går inte. Nej. Nej. Det är klart, har du nog inte lyssnat på P3 ändå. Nej. Det är inte vår generation än. Men som sagt, och sen här står du då 4427. Och så är det vita så står det snart en tvåa där. Och det är miles vad den har gått då alltså. Ja. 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 Den här klockan, den fungerar inte nu eller? Den är, just nu går den inte. Den har fungerat, men det är väl fettet som har blivit hårt i den. Ja. Ja, då har du ju någonting att jobba på den här bilen. Ja. Den är ju alltså i mint condition är ju alltihopa här. Så det, ja. Jippie, jippie. Ja, det är helt underbart. Ja. Helt underbart den här bilen alltså. Mm. Inte en skada på det här heller, vet du. Det brukar ju vara uppsprucket. Och... Nej, den har ju stått där inomhus hela tiden. Ja. Och likadant när man öppnar dörren så gnisslar det ju inte eller någonting. Nej. Så då blir man ju lite, hur gnisslar motorhuven om man öppnar den då? Ja, det är inte mycket. Nej. Och taket och allting. Ja, det är helt, ja, den är alltså sånt skick. Sånt skick alltså. Vilket köping alltså. Vilket köp. Ja, nej men du öppnar inte motorhuven inifrån. Nej. Nej, utan det är som standard på Amerika. Det får man göra utifrån. Är det uppifrån, nerifrån eller vad är det? Så om du går fram och gör det så ska jag försöka ta mig ut här då från den här mjuka soffan. Ja. Ja. Ja, så du kittlar under nosen då. Ja. Ja. Så ja, då har vi ju, bäst att titta som man inte säger fel, 428 i sin hela prakt och härlighet. Och det finns ju ingenting som man kan klaga på inuti. Det är till och med originalnummer här på de här, och på remmarna är det där också, fast det syns ju knappt inte med i videokameran, men det syns att det är ju helt sjukt alltså. Fast batteriet är nytt! Ja. Det hade varit väldigt konstigt. Men jag vet, när du visade mig för mig första gången så sa du att du trodde nästan att spolarvätskan var original. Ja. Det är fortfarande. Men har du dunstat mer nu eller? Nej. Det har du inte. Och nu spolarvätskan satt, det kommer jag inte ihåg ens. Den är här. Där vid den här, ja. Ja, det är lite blått där nere. Ja, det är färgat vatten där kvar. det är alltså, ja, det är i alla fall från USA är det, det kan man ju säga då. Ja. Men då har du aircondition där vid. Och då har ju då, vad är det här för någonting? Det är ju någonting till aircondition då, eller? Ja, men. Ja, och den här motorn ger ungefär hur många hästar? 360. Det är väldigt bra faktiskt det. Ja, men det är en stor bil. Ja, jo, visst. Ja, jo. Men det är inte så. Men sen också, vi pratade om rinningar där bak gjorde vi. Ja. Men vi ser ju också här. Här har det gått lite fort. Ja. Här ser man ju att det är rinningar då. Och här är det mycket färg. Men på den här sidan så är det väldigt lite färg. Ja. Så var det, kom de för fort då så han, vi kanske kan börja så. Så kanske han gjorde det. Det kan vara att han började. Så. Ja, det vet man inte men. Och sen då kom det ut mycket mer här, eller så kom det ut för mycket här och sen tog det slut där. De släppte på, skitsamma. Ja. Men det har ju varit kul att se hur han gjorde de här faktiskt grejerna. Ja. Men det är ju någonting som är, om man skulle renovera en sån här bil, det är ju helt omöjligt att få fram. Ja. Alltså det är helt omöjligt alltså. Det är alltså original. Finns bara en gång. Ja. Ja, man är ju helt stum.
Och sen tycker jag om den här nosen även. Den tycker jag. Ja. Den, alltså det ger skärpa till bilen, men att han är ju rätt skarp den här linjen. Ja. Ja. Underbar bil alltså. Ja. Sen har du har en servicelapp där. Mm-hmm. Ovanpå AC-paketet. Ja. Den servas 98. Ja, okej. Okay. Och då hade den gått 600 mil. Ja. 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 Är det något annat du kommer på här nu liksom, för jag är ju bara beundrande och stum, jag menar. Nej. För det, jag menar, du kan ju inte säga varenda detalj jag pekar på så nästan, så då är det ju original. Ja. Är det ju. Så det är ju ingenting du har varit och pillat på. Nej. Det är ju lite kritmarkeringar. Ja, visst. Ja. Och sånt. Så som det ska vara, att de har, där ja. Har jag kollat, ja. Jag har kollat. Precis. Och sen går det en supervisor efteråt och kollat så att alla kritmarkeringar är på sina ställen. Ja. Ja. Herregud. Ja. Jävla. Fjäder du har den här idag. Ja. Ja. Är det för att hålla det här riktigt på plats? Nej, det är ju för att trycka upp huvudet när du öppnar den. Alltså det är bara det? Ja. Men den har inte jobbat så mycket. Nej. Nej. Det skaver lite där bara. Ja, men det är ju... Har de gått mer mejl och de har öppnat mer, så har det varit ännu mer. Ja. Ja, men då blir man ju lite intresserad här nu liksom och prova den här bilen. Är det möjligt man kan få provköra den här låg milare? Ja. Lägga några en halv miles på den egentligen då. Ja. Det går. Det går bra. Ja. Men då kan vi ju inte stå med motorhuven öppen, för det tror jag inte du vill om vi ska köra med bilen. Nej. Nej, så det är väl bäst att slå igen den. Ja. Och så får du gå och sätta dig på passagerarsidan. Jag vet, det känns ovanligt, men ja. sånt händer ibland i livet. Ja, jag tror jag gör som jag gjorde innan. Jag sätter mig så och glider in. Ja. Och så slår vi igen. Ja, där var det. Vet du vad lätt de går det? Ja. Va? Jo, jag kände det innan. Det är ingenting. Nej, jag kände det innan också när jag rullade ner den. Det finns inte sån, om du tar en bil som är använd, nej, som går på det viset. Ja, ja. Ungefär som ett elliptiskt, så där, liksom det är inte runt, det känns det. Helt otroligt, va? Ja. Lika inte den här. Ja. Och jag menar, ändå är det bara sån här jävla, det är ju egentligen smäckta där, inga hissarna i de här bilarna. Du vet, det är ju bara hoppressade, nitade jävla plåtbitar. Ja. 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 Ändå går det så fint. Ja. Verkligen. Nu blir jag nervös. Men det blir jag alltid när jag hoppar in i nya bilar som man känner igen. Så, och så, fan är det så, stoppa in nyckeln. För det var någonting skumt med det. Ja. Ja. Det var originalnycklar nu. Ja, det är det. Ja, det var gud, vet du. Bonneville, ja, så. De skulle göra något annat. Så, han gick igång utan någonting. Ja. Vilket jag hade förväntat mig. Ja. Sen lägger vi den då på drive. Så vi gör. Ingen radio på handbromsen nu. Vilket du aldrig använder. Han har inte. Och han bara rullar direkt, gör han då. Ja. Ja. Herregud, vet du. Ja. Då ska vi se om vi hör om. Nej. Det hördes ingenting. När han gick över till nästa växel. Nej, det går så mjukt. Ja. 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 Då är vi igång med den här bilen. Men som sagt, du hade köpt den då. Det var 4-5 år sedan du hade köpt den. 4 år sedan, ja. Ja. Och det var egentligen något annat du skulle köpa. Ja, jag skulle titta på en 66a Bonneville. Okej. Okay. Hos Thomas Niklasson. Ja. Men den var inte enligt mitt var det inte. Skick och pris. Nej. Och då började jag titta på den här. Ja. Och ju mer jag tittar på den så den blev bättre än vad jag trodde. Ja, jo, det har ju vi tittat. Vi har ju egentligen tittat mer än vad jag visat på den här videon här. Ja. Men man hittar ideligen nya grejer gör man. Som märkningar på skärmar och allting. Allting är
original. Så man blir, ja, bara, man blir nästan sjuk. Blir man alltså. Så jag kunde inte, ja, gå ifrån den, utan, nej, jag fick köpa den. Ja. Ja, då. Ja. Ja, det är såna. Men det var inte riktigt habegärat, det var det inte, utan det var bara att den var så jävla fin, var det? Ja. Ja. För att jag tänkte, man, sån bil stöter man inte på en gång till. Nej. Ja, det är ju kul att ha ägt en sån här bil någon, ja, gång egentligen, är det ju. Jag menar, det är ju knappt man tror att den här existerar egentligen. Nej. Om man inte visste om det alltså. Nej. Ja. Men jag menar, var det mitt i vintern där då, eller? Ja, det var i november. Ja, ja. Jag har mig att det var, ja, jag. Alltså, det var det egentligen inte mycket provkörningar då, var det? Nej, inte? Det gick inte provköra då. Nej. Men, nej, det behövdes väl inte egentligen heller. Nej, jag tror inte det heller. Jag menar, det får ju lita på den här snubben där nere. Ja. Det verkar ju vara bra bilar. Men sen då när du väl har tagit hem det, jag menar, gjorde du mycket då, eller? Nej, jag bara putsat den egentligen. Ja. Ja. Och vi sa ju att klockan inte fungerar, men nu fungerar det. Nu fungerar det. Ja, jag vet inte varför, men jag fick lite. Ja. Men du började egentligen putsa då, som sagt då, ja. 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 Och sen har jag ju satt några fingeravtryck på den som du fick se helt plötsligt, så jag ber om ursäkt för det. Ja, det är ingen fara. Då har du ju någonting att göra idag eftermiddag. Ja. Men det blir ju så. Ja. Nej, men det är, alltså, det är en helt underbar motor här, alltihopa. Man ser den här framför sig och allting sånt där. Liksom. Den är ju inte liten, är den inte? Nej. Den är inte liten, den här bilen. Men den känns ju, jag menar, känns ju förvånansvärt lätt att köra, gör den ju. Ja. Du sa ju också, vad var det? Det var någon sorts progressiv styrservo, var det? Ja. Fast om det var andra hållet. Den var egentligen mer servo när den står still än, ja, när den rullar då. Ja. Och det är ju som sagt just nu när jag gör så här som, ja, jag behöver mer styrservo då. Det kom ju 69, ja, den servon. Ja. Men var det liksom den här växellådan som jag... Ah, underbart här. Jag menar... Jag trodde, var det samma i Rolls Royce också? Ja, Rolls Royce använde också 400-lådan. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, ja. Så det är samma då egentligen? Ja, ja. De hittar ingen som var bättre. Nej, ja, jag förstår då. För den här verkar ju vara helt underbar, den här. Ja. Den här växellådan. Ja, den går väldigt fint. Ja, det gör det. Men, och det är ju, sen är det också liksom... Jag hör ju mer naturljud från motorn, eller jag hör mer naturljud utifrån här från motorljud, gör jag. Ja. Jag menar, det är ju en V8, man kör ju, ja, höra, men det, ja, hör man ju inte. Nej. Alltså det är ju lyx är det ju på den här, är det ju. Ja. Ja. Gud alltså. Hur är det när du kör en långfärd och sånt där? Är det bra, eller? Ja, det, ja, går väldigt fint. Ja. Jag tror, men du nämnde också att det var någon option här i framsätet. Ja, det är ju när den är beställd med lite extra stoppning i, ja, sättet. Ja. Ja. Och att bilen har gått så lite, jag misstänker att han som första ägare, han tänkte nog att han skulle bevara den här bilen till sina barn. Mm. Och använda den så lite som möjligt så att de fick ta över den. Men när han blev sjuk så visade det sig att de var inte intresserade. Aha. Och därför sålde han inte en annan, ja, bil, ja, en bilsamlare. Ja, just det. Ja. Något annat kan inte jag, nej, förstå. Nej. Nej, ja, för det var helt svårt trafik här på byggda idag då. Ja. Ja. Jag ser tre bilar nu. Ja. Rena trafikstockningen här, vet jag. Ja, nej, men det är nog möjligt då. Men, ja, du gick det till en då i New Jersey som vidarebefordrar till då den här killen i Sverige som köpte, eller? Ja, den andra ägaren då, han hade den i 4-5 år och, ja, då blev han dålig. Aha. Och då kom ju Thomas Niklasson, ja, och fick reda på detta och, ja, kunde köpa den. Men det var ingen handlare då som var ägare nummer två egentligen? Nej, det var ingen handlare, utan han hade ett gäng bilar bara. Ja, ja. Som de ofta har där borta. Jo, det ska vi säga. Ja. Ja, ja. Men så, jaha, så det var så det var egentligen. Men han körde ju absolut noll, gjorde han ju där. Han körde nog ingenting heller direkt. Nej. Så att... Nej. Utan han ville ju också bevara den. Ja.
Ja. Ja, för du har ju heller inte kört så där himla mycket med den här bilen, har du ju inte gjort. Nej. Det var det 200 mil eller vad var det? Nej, jag har kört 60 mil ungefär. 60 mil, jaha. Ja. Herregud. Så lite. Ja. Jag trodde du för nu har jag ju sett det på några träffar med den här bilen, men klart. Du åker inte till några långväga träffar, gör du inte? Nej. Nej. Men det är ju rätt kanske, man ska behålla sig lite. Ja, men att, vad är framtidsplanerna med den här bilen då? Ja, är det någonting? Nej, jag tror jag säljer den nog vidare. Ja, efter nu ett antal år? Ja. Ja, ja. Ja, den är ju helt otrolig den här bilen alltså. Så. Det är ju kul att ha ägt en sån här, måste det vara. Ja. Ja, det är, för mig är det kul att få ratta en sån här bil. Jag menar, sen är det en sak också jag kommer att tänka på här nu. Det finns ju inte ett stenskott, inte en repa på vindrutan här, frontrutan. Nej, nej. Den är ju som den var nyditsatt. Ja, jag tror knappt torkarna har varit igång någon gång. Nej. Faktiskt. Nej. Vet du om de fungerar? Ja, det gör de. Jag testar den på besiktningen. Ja, okej, gör det. Ja. Ja, just det, den enda gången. Ja. Ja, just det. Nej, den har aldrig varit ute i något regn, den här bilen. Nej. Nej. Nej, det var ju, det var helt otroligt när vi hittade olika såna här, som vi pratade om innan, rinningar och sånt där då, och vi hittade olika limningar och vi hittade då på skärmar så var det stämplat och olika och det är klart, det går inte att komma med original som sagt då. Det går bara inte det. Nej, det gör det inte. Nej. Det går bara helt enkelt inte det. Ja, det som sagt jag. Jag ber om ursäkt för första gången att jag inte insåg hur unik den här bilen var. Alltså, det var alltså helt otroligt var det. Ja. Ja. Alltihopa det. Ja. Men nu börjar vi snart. Ska vi se svängradien en gång till? Ska vi se här? Vad är då? Ja. Ska vi testa ordentligt svängradien tänkte vi. Mm. Där borta vi nästa kurva då. Eller kurva och kurva. Vi kör en U-sväng, kör vi, tänkte jag. Sen, det finns ju bilar som har gått ännu mindre då, men då har de ju inte egentligen... Det är ju sådana bilar som knappt har varit sålda, utan de har stått kvar på hos bilhandeln. Ja, just det. Bilhandlaren. Ja, de har glömt dem helt enkelt. Ja. Ja. Ja, det finns det ju. Och det är ju en annan sak, men den här bilen har i alla fall använts. Ja, jo, den har ju flera ägare har den ju på det. Men ändå har en lågmejlare är det ju. Ja. Sådär. Ja. Nej, du har verkligen haft tur med det här liksom. Det ägare. Och sen är den ju ovanlig för att den är bara gjord i 4800 exemplar just den här. Jaha. Fyrdörra sedan. Ja, ja. Ja, för sammanlagt gjorde Bonneville i 89 000. Jaha. Ja. Jag trodde att det här var en sån här bil som har verkligen gjorts i många ex. För jag menar fyrdörrars stolpe, det är nej, det var fyrdörrars hardtop som var sålde bäst. Det var det, ja. Ja, ja det var nästan 50 000. Okej. Okay. Ja. Okej. Mm. Ja du, Inge. Nu är den här underbara stunden med den här Pontiac Bonneville 69 slut. Ja. För dig och mig. Ja. Du får fortsätta en stund till. Ja. Det är din bil. Ja. Ja. Så, då lägger vi ur. Lägger den på. Och så gör vi så. Och sen, när han pipar. Man drar ur nyckeln lite. Ja, så. Men jag vill att han ska pipa. Jaha, då måste du öppna dörren. Ja, du måste öppna dörren. Okej. Och så. Ja. Toppen grej. Tack så mycket. Tack. För alltihopa. Så. Ja. Därför man inte ska glömma av nyckeln. Mm, jo, men man måste ju veta vad det är också. Ja. Så. Jaha. Det är det även på den. Alltså? Ja. Ja, det är jag det tror det kom 68 faktiskt. Ja, men det är så konstigt ljud som att... Nej, det kom 67. Nej, 68 kom det. Ja.